apprendre à jouer au piano en un temps record, je vous propose Binoise Music School. En ce centre de formation, à domicile ou à distance, vous serez très bien encadré dans les pratiques comme techniques d'accompagnement, notions sur le renversement d'accords, notions sur les notes communes, harmonisation, notions sur l'improvisation, études des styles et bien d'autres choses. Alors pourquoi hésiter? Contactez-le maintenant au numéro Binoise Music School. le frère Junior Binois et le frère Belly Mayuku. Binoise Music School. Meilleur de son temps. De la poussière, il retire les pauvres. Du fumier, il relève l'indigent pour le faire asseoir auprès des grands. Ce Dieu-là ne te laissera jamais. Jésus, rien n'est impossible à Jésus. Alokutakalasi, Atubulaka, rien n'est impossible à Jésus. nakumisi yo mokonzi na ngai Alokutakalasi, Atomoli likolo, Apesaka motia, Nao ezaletinga. Bonjour, bonsoir, Nobalandi Nyonso, il y a BMS Télévision. Bienvenue encore une fois dans l'émission de Bisso Diaspora Power. Oui, awa biso na BMS Télévision, tous en la rubrique Ebele. Lelo, tu es présenter premier numéro na biso ya Diaspora Power, les exploits ya ba diaspora, tout ça a mambe Ebele na diaspora, mais mingi tozaka na place te, tozaka na lumière te, bapesa biso lumière te. Mais petit à petit, tozo bima, tozo kutana bandeko baosala ba makamba minene, yango BMS Télévision et c'est décidé à kosala vraiment ma branche moko na BMS Télévision, il y a Diaspora Power, wana toko l'acception ba exploit nyonso bandeko na biso na diaspora ba osala. Pour le numéro na biso lelo, premier numéro na biso lelo, toza na esengo mingi ya koyamba notre sœur, notre fille ya Congo, mwana Congo, et na komba Eframine. Et à se présenter yemoko aza un projet naie au biso pe na BMS to lingi to soutenir vraiment la manière na biso vraiment na kepa de konanga na ke banaye. Bonjour, bonsoir, hey Eframine. Hej, Hey, hur mår du? Jag mår bra, hur mår du själv? Ja, det är bara bra, tack. Ja, jag vill bara signalera att det här intervju kommer gå, alltså vi kommer göra det på svenska, men det kommer vi kommer blanda såklart eftersom vi är kongoleser båda två. Vi pratar lingala, vi kommer blanda, det kommer komma lingala och svenska. En tout cas, vous se sentir à l'aise. Tozawana, so comprendre te to ça tout. Place où yo comprendre te de quoi que ça vraiment conclusion na à conclure na langue na biso lingala. Comme ça, pour comprendre l'eau nini to lobby tout au long il y a interview na biso. Eframine nalingi o se présenter. Jag vill att du ska presentera dig så att du ser vad du heter så att folk ska kunna veta vem du är helt enkelt. Ja, hej allihopa, jag heter Eframin Mulamba. Jag är grundaren till företaget Yikolalilo, vilket är ett företag som hjälper andra att lära sig grundläggande lingala. Och detta gör vi på sociala medier som Instagram, TikTok och Facebook. Ja,
Jag tänkte berätta lite brett vad du gör och varför är vi här idag. För att vi är här idag för att du ska kunna berätta och prata lite om vad du gör. Och det jag fattar, det handlar inte bara om det projektet som vi kommer prata om idag, men det handlar om ett språk som du håller på att undervisa, om jag fattar rätt. Så vad gör du? Berätta lite om vad du gör. Så om jag ska sammanfatta det lite kort. Yekolalido är ju som sagt en plattform där man lär sig lingala. Och det vi gör just nu, vi har gjort projekt där vi har gjort en bok. Och det är en guide på hur man lär sig lingala och har med sig ord på lingala och så. Och sen det vi gör helt enkelt är att vi lägger inlägg i sociala medier som TikTok, Facebook, Instagram. Och där så kan folk lära sig. Just nu så är vår nya bok ute på Amazon och den är bara på engelska. Men det kommer komma på andra språk som franska och svenska. Ja, men kostar det någonting att lära sig? Är det gratis eller kostar det? Det kostar för boken just nu, men det är mycket som kommer komma ut som är gratis också på sociala medier. Okay. Men själva guiden kostar och den har gjorts med så mycket kärlek och med så mycket tid. Så det är därför. Men annars så finns det också jättemycket som är ute på våra sociala medier och som även kommer komma i framtiden. Ja, men det är jättebra. Men sen så tänkte jag vet ju alltså att du är ju född och uppväxt här i Sverige. Men hur kommer det sig att du har skrivit en bok på lingala? Ett språk kanske som är inte ditt första, om man får säga så. För att det är inte lätt att skriva på lingala. För att lingala kan vara svårt att skriva på. Hur kommer det sig att du har bestämt dig eller valt att börja skriva på lingala? Alltså lingala är ju ett språk som jag har växt upp med. Det är liksom det språket som jag växte upp med och har kunnat nästan hela mitt liv. Och jag har familjemedlemmar, vänner, personer runt omkring mig som talar det språket. Så på ett sätt så har det ju varit enkelt fast ändå svårt, för det, som du sa, det är ett språk som jag inte har, eller det är ett språk som jag kan, men jag är ju född här i Sverige. Det är inte mitt första språk sådär. Nej. Men jag har ju fått hjälp först och främst av familj och vänner. Sen också den här boken, den är ju en guide på hur man talar enkel lingala, så det är inte så svår nivå på det sättet. Och det är mycket översättning från ett språk till ett annat språk, och i detta fall så är det engelska. Så från engelskan till lingala, hur man talar. Och det är bara enkelt, liksom grundläggande lingala. Och så. Och det, menar du att det är översättning från ett språk till ett annat? Eller om jag förstår rätt vad du sa nyss? Ja, precis. Det är så att det här är ju en guide, den här boken som vi gör. Och den hjälper dig att lära dig olika, för vi har olika kapitel. Jag kan säga exempelvis... Alltså du menar som glosor, alltså... Ja, på ett sätt så är det som glosor. Ja, precis. Det är väldigt likt glosor. Man kan ju använda dessa ord, eller orden som kommer i boken, som glosor. Jaha, okej. Så det är bara glosor, men man får bygga mening liksom med? Ja, precis. Menar du så? Det finns... Ja, precis. Okej, så om jag kortfattar det så man kanske förstår lite bättre. Det är en bok som har olika meningar och ord som man lär sig. Det finns olika kapitel i den här boken.
Så det är steg för steg. Exempelvis på ett kapitel som finns i boken, det är siffror. Och där får man lära sig 1 till 10 och hur man räknar. Och sen så finns det ett annat kapitel som heter att liksom hälsningar, hur man hälsar på någon, hur man säger hej. Exempelvis hur man säger hej, då säger man bote. Hur mår du? Ozali malamu. Det finns alltså olika sätt som man kan säga saker och ting. Och ja, men det är som sagt grundläggande lingala. Grundläggande, ja precis. Ja. Precis. Ja, men den här boken måste jag köpa till min dotter för att det låter ju intressant. Ja, men och sen så tänkte jag, har du blivit inspirerad av någon eller någon situation som har liksom fått dig och liksom och bara, nu måste jag skriva, nu måste jag börja skriva, eller hur kom du på inspirationen att skriva boken? Ja, det finns flera anledningar varför jag skrev boken, men en av dem som verkligen liksom vidrörde mitt hjärta var en händelse som hade skett på min mammas jobb. Och det var en kvinna som, hon är ursprungligen ifrån Finland, fast hon talade bara svenska med hennes barn. Och det här gjordes, eller hon blev sen efter några år sjuk, och det fick henne att gå tillbaks hennes barndom. Och vilket var att hon talade hennes modersmål, vilket var finska. Exakt. Och hennes barn kunde inte kommunicera med mamman på svenskan, för hon förstod ju inte det språket längre på grund av sjukdom då. Och det fick mig bara tänka liksom, jag vill inte hamna i en sån där situation, och tack gode gud att jag kan ju i alla fall lingala. Du kan i alla fall uttrycka dig. Exakt, jag kan i alla fall uttrycka mig på det språket. Ja. Så därför, den där historien fick mig att bara tänka så här. Oj gud vad sorgligt. Ja, på ett sätt så är det sorgligt. Ja, det är verkligen sorgligt. Precis, det finns flera olika anledningar, och sen också när jag var i Kongo för första gången 2021, jag hade sett att det var många barn där i Kongo som tyvärr inte talar eller kan inte tala deras modersmål så bra så som de kan tala franska. Och det är inget fel att kunna franska, det är ett språk också, men det är inte deras ursprungliga språk. Nej, det är inte. Därför tyckte jag bara, men jag vill göra någonting för min kultur och där jag ursprungligen kommer ifrån. Svenskan är ju också viktig och jag kan ju prata det bra. Men lingala är ju det språket som mina farfäder har talat. Och jag vill gärna kunna det, och jag vill gärna föra det vidare till andra människor som vill lära sig. Ja, men det låter ju så fint. Ja, det låter ju så fint. Ja, nós usamos la régie, comme ça régie et mais un peu jouer vidéo moko total un peu ba œuvre de qu'on a biso, et puis tu usons to continuer l'interview na biso. Merci. Bref, nasali projet. Nga komolanga eza Eframin. Anabotama Pinacola na Stockholm, Suède. Pabotinanga baza congolais, oizusala kinga naza congolaise. Lingala eza langue oyo nga nakola nango. Penga na mituninga moko soki eza disponible na internet. Pe ezali, me mingi eza te. Yango wana nasalaki projet nanga moko oyo kombo ezali yekola lelo. Yekola lelo eza mpona moto nyonso oyo alingi koyekola lingala ya pete. Na ebandeli ezalaki difficile. Biloko esimbi te. Pe na bandeli na zero. Pe nakubaki kosala. Pe nasali, pe natali. Nazwi pe lisongi. Après ba mois, pe ba jour, nasilisi. Eza disponible na Amazon. Bref, nasali projet.
Let's count in Lingala. Repeat after me. Moko, Moko, mibale, mibale, misatu, misatu, mine, minei, mitano, mitano, motoba, motoba, sambo, sambo, mwambe, mwambe, libwa, libwa, zomi. zomi. Want to learn more? Pre-order our Learn Lingala Beginner's Guide now on Amazon. Link in bio on Instagram at Yekulalelo. Let's count in Lingala. Repeat after me. Moko, Moko, mibale, mibale, misatu, misatu, mine, minei, mitano, mitano, motoba, motoba, sambo, sambo, mwambe, mwambe, libwa, libwa, zomi. zomi. Want to learn more? Pre-order our Learn Lingala Beginner's Guide now on Amazon. Link in bio on Instagram at Yekulalelo. Välkommen åter, nu är vi tillbaka. Vi ska fortsätta med vår intervju med vår syster Eframin som är här och berättar lite om boken som hon har skrivit. Och där har vi sett lite vad hon har gjort. Ja, jag kan inte räkna 1 till 10 på Lingala, men hon är ju duktig. Den här boken kanske får jag köpa till mig själv också. Det är viktigt. Ja, alltså jag är liksom inne på det. Vilken målgrupp tänkte du på när du skrev det här? Ja, först och främst siktar jag på ungdomar, men också barn faktiskt. Alltså ungdomar mellan vilka? Mellan 15 till 25. Okej. Där. Sen också barn, alltså det kan vara från 0 till 15 eller 14. Så det är där jag siktar på. Men absolut, ifall man är vuxen och äldre än 25, absolut, du kan fortfarande köpa boken. Vuxna som oss också kan köpa Ja, precis. och lära oss att räkna 1 till 10 på Lingala, det är viktigt. Ja. Exakt. Så det är den målgruppen jag siktar på. Ja, men du berättade redan nyligen vad boken handlar om. Så jag tänkte att vi går inte inne på den. Men däremot så tänkte jag fråga, var kan man hitta boken någonstans? Alltså då tänkte jag på vilken plattform man kan hitta den. Ja. Man kan hitta boken på Amazon först och främst om man söker själv på Google eller något liknande. Man söker amazon.com och sen söker man Learn Lingala A Beginner's Guide. Eller så kan man gå in på vårt Instagram-konto Yekulalelo. Du kan säga vad namnet på Instagram kanske? Ja, namnet vad på Instagram heter du på Instagram? Yekulalelo. Okej. Ja, exakt. Och där på bion så finns det en länk och om man trycker på länken. Ja, länken som tar oss till Amazon alltså. Precis. Okej. Den tar direkt till där den är. Ja. Så där kan man hitta. Ja, kostar boken någonting? Eller är det gratis? Ja, den kostar 100 svenska kronor, så är det 119 kronor. 119, ja. Ja. Så det är viktigt tycker jag personligt att
go in to soutenir sœur na biso parce que c'est très important comme dans le ben à début souvent tout ça la biso bana ba immigré biso bana ba étranger ba parents biso ba ko immigré na bamboko souvent ba tchara biso penza en lumière te tout ça makamba malamu pe na cc mais tout ça vraiment na lumière te mais ce tout ça li mabende ba pesa biso penza lumière biso moto kuma komi pesa lumière biso moto kuma komi pesa force ndeko na biso sœur na biso a komi livre toyebi ke biso ba génération o biso so to ko ba mama donc ndeti ngabe mamu biba befunda banda ko raisonner ya mo stetenka mia fat kuna rek na polingala farat jag kan inte räkna 1 till 10 på lingala alltså jag skojar inte alltså nej jag kan inte. Så det är bättre så att okej på na Amazon ou bête okej na Instagram ya ndeko na biso apesi to mona lien na bio wana to cliquer na lien wana et même biso na Amazon et puis na Amazon to commander ba livre pour na biso moko et puis pour na bana biso. C'est très important bana ba ko ka lo balingala ba ko moi ko uttrycka sig. För att ibland är det bra när man är ute man vill säga någonting på na moi pas moi na lingala. Mais à hôtel on le quoi statut en fait pas au comprendre te marami no loba pourquoi parce que oloba na ba ka suédois eza mabete suédois eza langue ba botami nango awa ba oyeba ngo vouloir pas ba oyeba ngo ya langue na bango première langue na bango ya wana mais ce tozo yek so mon ba langue na biso eza quand même important avantageux pour la biso moko ko lobby autolobby kuna okoko hamna på äldreboende ditt modersmål kommer tillbaka och du har inte lagt vidare modersmål till dina barn. Hur kommer du klara dig? Vi måste tänka på framtiden också, det är väldigt viktigt. Då vänder jag mig till Eframin. Nu vill jag att innan jag vänder mig till Eframin, då tänker jag att vi tar lite paus och lyssna lite på en låt och sen kommer vi tillbaka och så får vi sammanfatta. Yes. Voulez-vous apprendre à jouer au piano en un temps record? Je vous propose Binoise Music School. En ce centre de formation, à domicile ou à distance, vous serez très bien encadré dans les pratiques comme technique d'accompagnement, notions sur le renversement d'accords, notions sur les notes communes, harmonisation, notions sur l'improvisation, études des styles et bien d'autres choses. Alors pourquoi hésiter? Contactez-le maintenant au numéro Binoise Music School. le frère Junior Binois et le frère Beli Mayuku. Binoise Music School. Meilleur de son temps. Välkommen återigen. Vi har verkligen kommit na suka. Nós samaloba epa ya Eframin. I och med att hon har skrivit en bok på lingala så förväntar jag mig att hon kan prata lingala. Nu vill jag att vi sammanfattar med på lingala denna gången. Tror du att du kan göra det? Ja, jag ska göra mitt bästa. Min lingala är inte perfekt. Ja, men- din bästa. Varsågod. Beauté, bonjour, bonsoir à tous. Bipa nyonso bozo landa. Nga kombo na nga eza Eframin. Nazali fondatrice to mosalisi ya yekola lelo. Nasali livre oyo kombo nango ezali Learn Lingala, a Beginner's Guide. Oyo ezosunga bato ba yekola lingala ya pete. Tozali livre oyo ezali disponible na Amazon. Ezali wana mpona moto nyonso oyo alingi koyekola lingala ya pete. Sombela yango mpona bana na yo to mobali mwasi
moto nyonso oyo alingi koyekola lingala eza vraiment simple mpona moto nyonso oyo alingi. Ouais. Det lät ju bra. Det lät ju bra tyckte jag. Ja, oza bambote opesa pa mutu avant tokabwana oza bato kopesa bambote dédicace. Napesi mbote mpona bato nyonso oyo bazosupporte ngai, bazo sunga nga, baparent na nga, baleki na nga, famille na nga, soutenir nga. Okopesa mpe bakombo na bango comme ça baosepela mpe po yaya na nga leki na nga eza un peu vaste. Ok, Mama Joël. Bakombo ezango problème te. Ok, Mama Joël, Papa Benoît, Blessing na Jonathan, bato baza ebele, mais bango wana pe famille nanga mobimba. Église Patmos peut-être. Église Patmos. Oui, na sunga merci. Pe ba oyo ba invité nga, merci beaucoup pour la invitation. Nasepeli makasi ya kozala awa lelo na bino. Vraiment. En tout cas, oza la bienvenue encore sur ce projet. Oyebi de kano os debora informera oss nu har jag gjort det här. Nu vill jag presentera den. Så vi finns här. Ja, tack så mycket Framin. Vi tackar, det är verkligen vi som tackar. Tack för den här stunden som vi har tillbringat tillsammans. Trots att du är hemma och vi är också hemma. Men internet och tekniken har gjort det möjligt för oss. Och vi tackar dig faktiskt. Och lycka till. Vi ska försöka att få tag på den där boken också. Så att jag tror att vi behöver en också hemma här hos oss. Så vi kontaktar dig ifall vi inte hittar eller något. Men vi ska bara gå in via den länken som du har givit oss, så får vi försöka att beställa till oss själva. Tack så mycket. Merci beaucoup. Batinoso Bolanda Ibiso no Mokwalelo. Premier numéro na biso ya Diaspora Power. Tuzaki no lelo. Dans des connexions na sœur na biso Framine va présenter livre naï ou a commis. En tout cas, moi personnellement, je veux vraiment acheter. Parce qu'elle va clencher à peu près tout soutenir de Konabiso, tout soutenir moi, tout soutenir sœur Nabiso. C'est très important. Projet à ça les a très important, c'est toi encourager et quoi encourager peu sous à comme sous mais na niveau sous. C'est très important vraiment tout soutenir ba oya biso. Il ne faut pas seulement reconnaître Amazon pour nous commander livre aussi longtemps moko na biso moko azawana azokoma to soutenir ete ato otanga ngote bestela ngo kaka sombango o mona mutu moko opese cadeau pour ko mbalango bien eza ikoza un peu présente mo ya bien ya opesa mutu. Donc somba to ke ko somba livre, c'est très important. Eza nango 120 couronnes na biso awa, donc 120 couronnes bon simplement à ce toko to la max to somi max ya la sa nini max ya menu pour ani teto soutenir pende ko na biso, c'est très important. Et na pesi merci na technique mobimba, et je salue mon mari avec qui na si ma caméra héros dans l'ombre, et la aussi mon mari Arsène Junior Binois. Na pesi mbote na Berger John Bakanzi Berger la bingo 3 fois Berger. Vraiment, merci à vous aussi. Merci à vous Berger, John. En tout cas, vous êtes toujours là pour nous et vraiment que Dieu vous bénisse. Et je salue ma famille, la famille Makengo. Bambote na famille Makengo me posé belé tellement. Ce que bandi ko cité pour quatre émissions ya Kemulaï. Donc je salue ma maman, je salue moi Tunanga, Madeleine Johansson,
Je salue Matt Johansson et je salue Maman Olga, je salue Pasteur Célèbre Binois, Pasteur James Binois, je salue Maman Chantal Binois, je salue toute la famille Binois en fait, d'ensemble. Bon, on peut se demander autant comme musique. Je salue Papa Belly, Maman Shekina, je salue Maman Olga, tous années Lelo, mais à ce contre-temps, tu peux s'imboter na Maman Herméline, la famille Mbena Bana Mbimba, na Pesimbote na Maman Pasteur Nicole Ilunga, na Pesimbote, vraiment, et bien on sur la grande famille Amour et Vérité, je vous salue au nom de Jésus, et je salue mon frère, famille Makengo, je salue Exaucé, je salue Naomi, je salue Moïse, et je suis Makengo, je salue Josué Tsumbu, je salue tout le monde en fait. Bien sûr, que Dieu vous bénisse. Et na bande konyo so bana ba projet BMS télévision ezawana numéro na biso pe ezawana. Toza vraiment wana besoin ba projet, besoin pub, bolimbo les canaux émission. En tout cas, n'hésitez pas, contactez-nous. Nous sommes là pour notre projet na bino, pour nous soutenir nous na promotion, na ba pub. En tout cas, vous n'hésitez pas à contacter biso. Que Dieu vous bénisse, à la prochaine. Love
applause.